du ser väldigt sugen ut att döda någon. Du vet, bara sätta klorna i någon. Så jag ser att det är ett försvarslöst ton där borta. Om det till och med kan vara här Reborn, så skulle du vänligen vilja ta ut honom? Det var en del av planen i alla fall. Förlåt Kitsune, må din själ vila i fred. Men då gör vi så här, Gumi, du var jättebra kompis, säger vi, med Kitsune. Så du skulle väl kunna ta ut, ska vi se, jo. Rencon Warrior, ta ut Rencon Warrior, är du snäll. How could you? I created you. Fram och ett till höger. Listen, Gumi, det var en del utav planen. Ja, men min kära drottning har inte gjort så mycket. Okej, hon har dödat lite och hon har rört sig lite. Men det är dags för henne att komma tillbaka in i spelet. Satsuki, ta ut kedjan. Nu ska vi vara lite fräcka och göra precis som motståndarna gjorde med King Crossing. Så jag vill att Riku och ska se, där, Sverige, mitt sista land. Riku, du tar två steg åt höger och Sverige, du tar två steg åt vänster. Sådär. Okej. Kan Frank ta ett steg fram? Aha, jag har myror som stoppar chans. Ska vi se. Nej, nu vet jag en väldigt önskefull plan här. Vi flyttar Satsuki. Du går ett steg diagonal till höger, nedåt. Så att du så sådär. Bra.
Melvin tar ett steg till vänster. Ja, då gott folk. Ska vi lägga sista pusselbiten här i min ondskefulla plan som jag kallar plan B. Då vill jag att Satsuki tar 1, 2, 3, 4 steg åt höger diagonalt. Så att du står framför Luigi. Och om inte jag ser fel så är det schackmatt. Eller hur? Ja, det är tyvärr schackmatt. Men det är inte över en gång kvar. Vi har något som heter Battle Royale som är kvar. Och vi har ju en del överlevande pjäser i Team Dark. Så vi skulle kunna göra så att alla som inte är bönder på bägge sidorna bara kan flytta sig ur planen snabbt. Eller precis, alla som är bönder går till och tar battle-positioner. Så gör vi det här lite snabbare. Att alla ni bönder i mitt lag dödar de där tre små bönderna som är kvar där. Vill du säga nästa eller kör jag? Okej, då kan tonen och löparen. Sakura och Sverige och mot. Och Melvin. Ja, Sakura och Sverige mot Melvin. Och sist inte minst kan ju det kungliga brudparet ta ut Luigi. Och det var allt från oss. Vi hoppas att ni har haft en... Ja, haft en bra tid här. Och vi hoppas att ni har en lika fortsatt bra tid här på Renkon. Eller hur? Så vi tackar för oss och ha ett fortsatt trevligt bra konvent.